Tjena! Hedlund här, med ett nytt avsnitt av Hedlund spelar. YouTubes minst sedda Let's Play-serie, eller en utav dem i alla fall. För att jag jobbar inte enligt algoritmen och tänker aldrig göra det. Så att det är väldigt få som ser utav mina 6700 följare. Så det är väldigt få som tittar på det jag verkligen gör. Men jag har roligt när jag gör det, och jag är väldigt glad att du är här och kollar på lite Dirt Rally igen. För att i veckan släpptes Sverigekartan. Jag har redan provat den i två separata streams som säkert finns ute redan. Den ena i 720p av någon jävla anledning, och den andra i 1440p. Och jag tänkte nu bjussa på lite mer. Lite mer Sverige och en längre rutt. En kortare video, men lite mer Sverige. Bara så att du får en känsla för hur kartan ser ut. Sprint. Nej, jag tänker att vi tar en lite... Vad har vi de längre? Den längsta är på 12.34. Ska vi ta en som är precis där då? Ransby Säter. Hamra. Hamra vet jag att jag har kört på den gamla god... Lysvik har också kört. Norra Skoga. Norra Skoga då? Är det bara... Är det där något andra håller bara? Ser så ut. Så ska vi ta Hamra då? För där, Lysvik och Hamra är bara två, samma sträcka fast olika håll. Ja, vi tar Ranbysäter, den första som dyker upp. Så kan du starta ditt dirt sen och se om du slår min tid. Vilket ganska stor. Och självklart så tar jag min bil. Inte den där. Min Volkswagen. Frågan är om jag ska ta ett annat. Jag tycker att den där är så fin. Den där är lite cool i och för sig. Nej, jag tar min bil och ser om jag kan faktiskt leverera någon. Eller ska jag prova? Jag vill prova Citroengen. För den är lite rolig. Vi provar Citroengen och ser om jag kan åstadkomma någonting med den. Kanske. Det vore trevligt i så fall. Jag sa det i första provet utav kartan att det är skönt att vara hemma. Och det känns verkligen så. Värmland är ett annorlunda rally. Och till och med i spelet är det ju det. Jag konstaterade i förra videon att New England, som är min andra favoritkarta i Dirt Rally 2, är ju mycket mer förlåtande. För hamnar du ute i löven så går det att gasa sig ur det. Du kan ändå liksom ta det fram. Men Sverige är så oförlåtande. För hamnar du i vallen, då är det kört. Då är det åt helskotta. Och jag tycker om det med Sverige, men det gör ju att man måste vara ännu mer koncentrerad för att det ska bli bra. Dick. Tune vehicle. Det ska jag inte göra. Jag startar bara. Se var det här tar vägen. Five, four, three, two, one, go. Six right, 50. Three left tightens. Into six right. Opens into three left. Into four right, opens 50. Flat crest, 50. Four left tightens. Into three right, extra long, opens of a junction. Into three left of a crest, into five right. And four left of a dip, opens of a crest, 40. Four left, 40. Five right, tightens three, extra long, 40. Three left, opens extra long, tightens, into three right long. Oj, oj, som sagt, liten touch som jag fast alltså. Opens long, 30. Three left of a crest, 60. Three right, very long of a crest, 40. Six left of a crest, 30. Keep middle of a crest jump, into six right, and three left long. Into three right tightens. Oh, no. 50 of a crest. Det slaskar iväg alltså. Into three left. Man glider tightens. Verkligen. Into turn three right, tightens two. Into five left, 100 of a bumps. Four left, very long, tightens. And tight four right.
and keep left over 30, four right, keep in of a crest, 30, three right of a crest, opens very long, tightens, into three left, very long, opens middle of a crest, 50, six right of a jump maybe, 30, early five left of a crest, and six right, into caution, six left, tightens three. Into tight three right, 50, keep right of a crest, 40, three left tightens. Into four right of a dip long, into six left, very long of a crest, 70. Dip into caution, four left tightens of a crest. Into six right, 30, six left of a crest jump, opens, 80 of a bumps, four left, very long, into three right tightens. 40, early six left, opens of a crest long, 60, keep right of a crest, into four left tightens, into four right long, opens, middle of a crest, caution, 30, two right long tightens. Opens 50, crest, into six left long, tightens two long, 30, six right, 30, five left, keep in of a junction, into six right, into six left of a crest, 50, tight, four left, very long, into six right long, tight, five left, into six right, 60, six left, and keep right of a 30, six left of a jump, extra long, tightens, into six right of a crest, 50, four right of a crest. Into five left long, tightens of a crest, into five right of a crest, opens past junction, tightens six of a crest, into six left, into turn, three right long. 30, four left of a crest, into four right long, into caution. Oj, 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 ett enda misstag där. Open six of a crest, 40. Four right, opens of a crest, into six left, 30. Crest and turn, four right tightens. Opens of a crest, 50, keep right of a crest, into six left, 70, jump into six right, 100 of a bumps, five right of a dip, into five left of a crest, 70, keep right of a crest, into caution, six left of a crest, and turn three right. Into slow, four left, into two right tightens, 50. Early four left of a crest long, into six right, into five left, very long, tightens four, into tight three right, into three left long, tightens, opens, 60. Oh, yeah. Early six right, tightens of a crest and jump, 60. Early five right of a crest, into six left, 40. Three right tightens, and three left, open six long, tightens, into three right tightens, into six left, very long, opens of a crests, 100. Six left tightens, four, into five right, extra long, opens, 150. Keep left of a jump, into six right, 60. Caution, keep right of a crest, into three right. Oj, vad Collins crest det där var då. Four left, tightens, opens of a crest, slow 30. Turn unseen, one right. Opens, 50. Keep right of a crest, into six left. Som ett jävla bil det här. 70 of a long crest. Into six right of a crest, jump. And jump into four right long of a dip into six left 100 six left extra long of a crest into six right
80. Keep right of a crest into three left tightens. Opens. 100 of a crest. And five right long, tightens, 50. Six right of a jump. And keep middle of a jump, 150. Six left, 80. Of a finish, 50. Three left. Sjukt, det där kändes väldigt bra. Det var ett misstag där, men annars så... Alltså, den här... 7-17, 615. Den här R5-an är inte tråkig. Den är i motsatsen. Den är ganska rolig. Och jag måste säga att den, rent grafiskt så märks det att banan är lite lättare. För att nu under reprisen så får jag nästan så här 120 FPS. Vilket brukar vara nere på 40 ibland på de nya banorna. Men det gör ingenting för att jag tycker att det ser fantastiskt ut. Vilket... Jävlar vad halt det är. Ja, du vet vad du har att jobba mot om du ska slå min tid. Jag ska faktiskt gå in på RaceNet och kolla om det går att arrangera några tävlingar där. I så fall får jag väl berätta det på kanalen på något sätt. Det vore ju roligt att tävla mot... mot dig som följer och spelar och som spelar Dirt Rally. Jag vet att det gick, oj. Jag vet att det gick i Dirt 4, så jag hoppas att det har följt med över. Men alltså titta på spelet. Och den är verkligen som ett bi. Men den är rolig att köra. Jag vet inte, det är någonting med pigheten i den. Polen är någonstans, kan känna ibland, en bättre bil. Någonstans är mer bil. Men den är också... Det känns bredare och klumpigare på något sätt. Det här kanske inte my, not my proudest. Men sen kommer jag in i ett bra flow. Alltså här ser ju spelet fantastiskt vackert ut. Det är mycket, mycket, lite för mycket släng med... Jag har lite för aggressiv ibland. Men det är mycket släng med bakvagnen. Kan ju absolut vinna så mycket tid på att ta kurvorna bättre. Men för att vara andra gången jag spelar vinterbanorna och det är första gången jag kör den här, så det är bara att nöta. Det är ju roligare. Det är ju roligt med de här långa sträckorna också, för man blir tvungen att verkligen bara stå och vrålkoncentrera sig. Helt enormt. Jag vet inte om du såg den när snön föll ute bland träden ute i skogen. Det var en fin detalj som är såhär bara... Ja, titta. Collins Crest-delen kändes ju... Det hade jag glömt hur mycket Collins Crest den faktiskt kändes som. Och det finns vissa delar utav den här, jag tror att det är den här kartan lite senare här, som påminner mig enormt mycket om Torntorp 2010. Tror jag och Gurram F var där första gången. Här, precis här. Påminner jättemycket om där vi stod på Torntorp, mitt första Rally Sweden. Bara just ljuset och platsen. Det finns faktiskt på YouTube någonstans där, när vi var där. Men det var filmat med min gamla Sony Ericsson C5. Eller vad den hette. Ser för jävligt ut med dagens mått. Men det var roligt. Jag måste se klart reprisen här med dig. Jag tycker man ser de här mikrorörelserna i däcken när du tittar på bilen komma åkande. Jag tycker det ser fantastiskt ut. Kolla här. Och fjädringen, man ser verkligen hur bilen jobbar för att ta sig fram. Jag vill se Collins Crest. Ge mig! Det kommer väl här snart, va? Jag gillar de här vyerna där bilen till och med inte har kommit in i bild när svepet börjar. Det är så otroligt vackert. Där kom misstaget, ja.
lite för hetsig in igen, men jag reparerade det rätt bra ändå. Den här delen kommer jag ihåg från Dirt 1. Jag kommer ihåg den här varningsskylten. Men i övrigt känner jag liksom inte igen kartan. Måste nästan göra en jämförelsevideo. Alltså. Är den här biten som det gick att stå på ganska mycket? Det är många sexor varvat med femmor, men det är så här, men samtidigt är den så bumpig så när fastnar du i en vall här, då är det ju kört, så att det är verkligen fokus, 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 fokus. Jag älskar hur snön har ackumulerat fram på bilen här också. Jag är glad att Värmland är med igen. Håller du inte med mig? Det är ju, här, alltså om man köper så här, om du svensk och köper, tycker om att spela Dirt Rally, så vore det ju konstigt om du inte köper Värmland. Kan jag tycka. Nu blir jag ju sugen på att åka på rallyt igen. Jag klarar mig utan är ju den där, när det är 20 minus och man börjar frysa om fötterna. Det klarar jag mig utan. Men i övrigt så är det ju väldigt roligt. Nu närmar vi oss Crest här. Då vill man ju stå på också för publiken när man kommer runt hörnet där. Här kommer det. Det är en väldigt likt Collins Crest. Väldigt. Ja, där hade du det i alla fall. Dirt Rally, ett singulär lopp. En kortare video, men inte mer Sverige helt enkelt. Och en sämst etta där. Men jag hoppas att du tyckte att det var roligt och intressant och kul att se. Oavsett, tack för att du kollade. Jag fick slösa lite av din tid. Så gå och gör det som du borde göra egentligen nu. Eller så tittar du på mer Dirt Rally, det finns på kanalen. Hej då!